Vägbeskrivningar. Hur kommer jag till biblioteket? Hur hittar jag till skolan? Hur kommer jag till centralstationen? Här är två frågor som man kan använda. Hur kommer jag till skolan? Hur kommer jag till biblioteket? Hur kommer jag till tågstationen? Eller hur hittar jag till skolan? Hur hittar jag till biblioteket? Hur hittar jag till stationen? Då kan man säga, gå rakt fram. Gå framåt. Eller fortsätt framåt. Sväng höger. Sväng vänster. Ta första vägen till höger. Ta andra vägen till vänster. Gå förbi. Eller på din högra sida ser du. Här, gå förbi, passera. Gå förbi två gula hus. Eller på din högra sida ser du biblioteket. Eller på din högra sida ser du ett stort vitt hus. Följ Storgatan tills du kommer till ett stort gult hus. Sväng höger efter det gula huset. Följ Storgatan betyder gå på Storgatan. Korsa Drottninggatan. Gå över bron, gå under bron eller korsa järnvägsspåren, korsa järnvägen. Nu hittar vi, eller hur?